Hej kära ni och välkomna till en ny video av Spela med mig. Nyligen visade jag er redan olika sorter av slime. Och idag har jag en ny. Det är en slime som skiftar färg. Det är ett annat märke, det är Gellibuff. Det förvandlar vatten into goo. Alltså goo är slime. Eller gegga, någonting sånt. Det är crazy orange till bizarr grön. Det fungerar precis likadant som slime som vi redan tittade på. Man rör det hela in i vattnet. Sen har man det roligt i badkaret. Det ska även rengöra huden, sägs på förpackning här. Och sen spärrar man ut det hela med vatten lite så man kan bara har jag in i avloppet. Det är producerat i Wales, alltså i utlandet. Och ja, jag öppnar enkelt förpackningen nu så kikar vi på det hela. Här ser vi step 2. Och step 1 här. Jag ska bara kika på först. Har man i det här pulvret in i vattnet, step 1, och sen ja, bifogar man step 2, alltså det andra pulvret, för att få slime flytande igen. Alltså man gör det inte flytande genom vatten utan med det här pulvret, och det fungerar precis likadant med Glibby. Det här ser inte alls ut som bizarr orange. Än så länge det ser lite rosa lila ut skulle jag säga. Nu ska vi testa det hela helt enkelt. Och Barbie är redo för att testa. Det hela vatten finns redan i badkaret. Och nu ska vi hälla i lite av det här pulvret då. Oh ja, det är blå orange nu. Så, efter bara några få sekunder är det redan riktigt slimigt. Men, ja, den är verkligen orange. Undrar om den verkligen blir grön. Nå, vad vi gillar i det? Ja, jättemycket. Så konsistensen är lite som glibby glitter. Det är som små slimekristaller. Som har du suttit nu tillräckligt länge i slime? Ja, då får du komma ut. Och då ska vi hälla i nästa pulvret. Det är blått pulver nu. Och då får vi hoppas att den skiftar färg nu äntligen. Så här ser det ut nu. Det är väldigt mycket orange. Och nu häller vi i blått pulver. Och rör om det hela lite. Barbie vill också testa den nya gröna slime. Badet. Men ni ser redan på mitt finger att det har färgat av sig lite. Mina fingrar har blivit lite blåa. Jag tror att badnöjet är över nu. Får vi duscha av Barbie lite sen.
Og nå er det litt oransje kvar i botten. Og resten er veldig mørk grøn. Rød, riktig geggig. Så her ser det hele ut. Några oransje deler jeg finnes kvar. Det er en veldig interessant variant, virkelig. Mye feilskiftet. Den har jo virkelig fungeret. Men flytende blir det jo ikke. Bare et feilskifte. Jeg tror man får nå helle i litt vatten i alle fall for at kunne åpne og bare ha det ned i avloppet. Ni kan jo skrive i kommentarene hva ni tykte om. Og hur mycket ni gillar den här varianten. Vilken variant ni gillar kanske bättre. Om det är, eller vilken färg också. Eller det är blå, pink. Den här då, orange, grön. Skriv jättegärna någonting. Ge mig en tumme upp om ni gillar videon. Och glöm inte att prenumerera vår kanal. Tack och hej då!